den är ju en klass för sig. Jag vet inte, det finns inga som man kan riktigt jämföra den med, tycker jag. Så vacker och hemlighetsfull och mystisk på samma gång. Ögonen är ju fantastiskt vackra. Det är ju, ser ju nästan ut som ett välsminkat kvinnoöga. Så. Ja, nu håller vi på här och bygger, flätar ett slags fundament eller en grund. Vi vill hjälpa dem lite på traven. Det är inte snyggt, så säg. Och så har de ju ett läte som är mycket säreget. Ja, den har ju funnits i Sverige väldigt, väldigt länge, men sen på 50-talet så försvann den. Ja, nu har jag hittat ris som passar här inne, som vi ska ta hand om. Det går ju åt kolossala mängder, mycket mer än vad man kan tro. Så att det här är ju ett arbete som är ganska omfattande, och det är inte klart så här, utan det måste ju styckas i lagom bitar, 70-80 cm brukar vi ta. Och sen brukar vi, ja, mestadels björk, nu inte det här björk, men det här går bra också. Näbben är ju minst sagt vass och respektingivande. Den vill man helst inte komma för nära. Den är ju i princip ett mordvapen. Det är fortfarande... Alltså det är en väldigt störiga gropa precis här. Men det står bra på den här sidan. Gör det? Ja. Det får duga. Det blir bra. Hoppas de godkänner det. Ja. Nu är det upp till dem. Gör resten av jobbet. Lite lagom så här.